Eh, uppgift 7 eller uppgift 10 för matte 2C. Har grafen till y är lika med 3x minus x upphöjt till 2 en maximi eller minimipunkt? Motivera ditt svar. Eh, allmänt, andragradsfunktionshälsor, uh, y är lika med ax upphöjt till 2 plus bx plus c. Om A är mindre än 0, det vill säga negativ, det ser ut så här lite ledsen, då har man maximi punkt ska titta om vi gör om den där funktionen som vi har, y är lika med negativ x upphöjt till 2 plus 3x så ser vi att vi har negativ 1 ar negativ 1 det vill säga det är mindre än 0 då har man Maximipunkt. Så funktionen. har maximipunkt. Varför? Därför att a är mindre än noll. Kan ni skriva så?